Okay. Do opina kompisar ska dela på en familjepizza. Fatana får en sjättedel av hela pizzan. Som vi skulle dela hela pizzan då. Då så. Okej, okay, Benjamin får en Fatana. Här är Fatana. Den är... Behöver vi inte tänka. Benjamin får en femtedel av det som är kvar. Så vi har våra fem delar kvar. Så den här är Benjamin. Alice får en fjärdedel. Våra fyra kvar. Dani får en tredjedel. Av resten och Erik får hälften av det återstående då. Så hur mycket, eller hur blir kvar till dig? Jag får en sjättedel. Likadana som alla andra.